Som sagt, jättekul att vara här. Jag har ju varit här nu sista månaden en, två gånger. Och nu tänkte jag då återigen berätta lite grann vad jag tror om vad USA och Sverige är på väg. Jag brukar titta på ganska grova indikatorer, trender på valutor, råvaror och liknande för att förstå vad är det för värld vi befinner oss i, vad som verkar vara på gång i de stora dragen. Sen så brukar jag då placera, förvalta pengar fokuserat då på svensk och nordisk aktiemarknad. Men jag tycker det är jätteintressant att se vad som händer globalt på de stora arenorna. För att då förstår man bättre vad som verkar vara på väg att hända i Sverige. Var man ska ta risk, vad man ska titta lite extra mycket på. Om man ska vara aggressiv eller vara lite defensiv och så vidare. Och då brukar jag börja analysen på de stora arenorna då, och här har vi då amerikanska tioåriga räntan som är ju den här jättestora obligationsmarknaden där då finns jättemycket pengar som placerar, och att alla stora förvaltare tittar lite grann på den här tioåriga räntan och man handlar, det är väldigt stora belopp som man investerar här. Så att vad den är på väg kan vara väldigt viktigt för en indikation på hur de stora förvaltarna, hur de agerar, hur de tänker och hur de agerar. Det är väldigt välbetalda människor, välutbildade och så vidare. Så att de har lagt ner mycket möda och energi på hur de ska placera i tioåriga räntan i USA. Och där brukar jag titta på lite grovt då hur det rör sig. Och då brukar jag använda som kanske bekant då den här röda kurvan som är 200 dagars glidande medeltalskurva. Det är 200 dagar, det är ungefär ett år. Det är 220-240 arbetsdagar. Så det är ungefär årstrenden. Så om den är uppåt eller neråt så säger det ganska mycket. Och här är den här 200 dagars kurvan då, den pekar nedåt här. Det är också den blåa linjen här, det är då själva tioåriga räntan. Det är en serie med sjunkande toppar, bottnar och liksom rör sig nedåt här. Så att räntan, långa tioåriga räntan är på väg nedåt. Och det tyder då på att internationella placerare tycker att det inte är någon större tillväxt på gång. Man är ganska pessimistisk. Man tror inte på att inflationen tar fart och liknande. Så att man är allmänt dämpad. Nu är det här ju ganska mycket moment av flockbeteende såklart. Även då proffsen agerar i flock. Och man läser samma analyser och gör samma bedömningar på samma material. Så att man tenderar att tänka lika. Så att ibland så lurar ju sig även proffsen sig själva lite grann. Men här kan man ju då försöka se ledtrådar när de börjar ändra sig. Och ett kan ju då vara att om den här 200 dagars kurvan börjar vända uppåt eller om räntan går över 200 dagars kurvan. Men det har ju inte hänt än. Så att här verkar ju fortfarande de stora placerarna vara pessimistiska över tillväxt och konjunktur. Och inte tro så mycket på ökad inflation som det verkar. Då kan man också dra ett sån här sträcka linje på helt enkelt på topparna och så kan man ha en lite tidigare varningssignal på att de svänger om. Men den är fortfarande obruten så att det verkar vara på väg neråt här. Och sen här nere då kan man dra en linje på de bottnar som har varit här. Så att vi var ner 2012 och 2016 varit ner på ungefär samma nivå som vi var ner på här i somras. Och där har det ju vänt, så det är ganska intressant nivå. Jag tittar ju på trender och stöd och motstånd. Håller på mycket med då utbyts- och efterfråganalys, textanalys. Och då, den där nivån här nere är ganska intressant. Att vi är nere på den nivån ungefär. Och så börjar stå och stampa. En annan intressant nivå som jag betraktar, det är den här nivån. Här har vi en topp. Vi ligger här. Byter vi över den där och bryter den här linjen där upp den där, då får se tecken på, tycker jag, att aha, tillväxt och mer inflation.
Än så länge är det inte så. Läser man tidningarna och blir man väl ganska deppig, va? Inte så. Det är ganska oroligt. Det är negativa nyheter och det är så eländigt. Och det, oj, oj, oj. Det är samma saker, så att det är klart att de är också deppiga, försiktiga. Krafter här, om den här eniga bilden av deppighet, om den skulle svänga om. Så det är jätteintressant tillbaka där. Man kan också titta på oljan. Har vi bränt oljan, och den är samma sak där, att det mesta verkar röra sig nedåt. Den här 200 dagars kurvan är på väg nedåt eller åt sidan. Det ser lite trist ut. Håller man på med teknolys, så kan man tänka sig att man drar streck på topparna där och en nivå här nere också, men framförallt om den där bryts, så bör man bara misstänka att nu håller det hända någonting. Men än så länge så är det ju deppigt där, va? Om konjunkturen. Jag håller ju inte på att handla olja eller 10-åriga obligationer i USA, men det är mer då ett tecken på vad som kan tänkas hända på värdbörserna och olika trender i enskilda aktier. Men det där ser deppigt ut. En annan sak man kan titta på, det är koppar. Det är ju ett väldigt konjunkturkänsligt sak, basmetall. Det finns massa andra råvaror och räntor och så vidare man kan titta på. Men det här sammanfattar bilden ganska bra. Och här har vi en serie med lägetoppar. Och 200-kurvan är på väg ner, och så ser ganska deppigt ut där också. Och då bevakar den där nivån där nere, för bygger vi under den så kan det fortsätta ner en bra bit. Och kanske hit ner till 5000 någonstans. Och skulle gå över den här nivån här, så är det ganska intressant, för då går vi också över 200-kurvan. Så den där tycker jag är intressant att bevaka. Men än, det ser ju deppigt ut där också. Så att det är jättedeppigt. Man gillar ju inte när det är deppigt, tillväxten är låg, för att då ökar ju inte vinsterna i företagen. Som aktieplacerare vill man ju att vinsterna ska öka, så det ser ju jobbigt ut. Nu vet jag dock att det är ganska mycket negativa positioner på koppar. Mycket hedgefonder och så vidare som ligger för nedgång. Alla är påverkade av den här deppigheten, så att skulle det hända någonting här, då kan det hända ganska mycket. Men än så länge har det inte hänt någonting. Det där är också ett tecken på vad som händer i Kina rätt mycket. Man använder väldigt mycket Kina i, eller man använder mycket koppar i Kina rättare sagt. Så att det är ganska intressant att bevaka där. Kinesiska börsen följer kopparpriset ganska väl. Så att det ser deppigt ut. Men då, som varit inne på förut, så tittar jag också på guldet här. Och det har varit jättetråkigt under ett stort antal år. Det här är utvecklingen från 2011. Så från 2013-14 så har guldet mest gått åt sidan. Men det har varit en serie med lägre bottnar här under de senaste åren. Och nu i somras så sprack vi över här den här nivån som jag vänt på tidigare. Så guldet tar fart här. Och guldet är också en väldigt stor handelsvara. Väldigt många placerare inne där. Ska ganska mycket till om man ska röra den här. Här är också den 200-kurvan vänt uppåt här. Så det är helt annorlunda. Och det där är ett tecken på att några där ute med mycket pengar tror på något sätt att inflationen har på gång. Man kanske bara tappar förtroende för dollar. Kanske man tänker sig att konjunkturen kommer komma igång. Och när det började gå upp här, det var när Fed började sänka räntan i somras. Trots att de egentligen inte skulle göra det, så var de pressade att göra det. Och det var någon form av signal på att man tappar förtroendet för kanske för centralbanken i USA. Eller nu kommer man elda på här konjunkturen och få fart på hjulen. Så att det
Vad det egentligen är svårt att veta nu, men det är nog en kombination av allt det här. Så att det där är en liten hint om att det kanske kommer ske förändring på de andra parametrarna också. Och det där börjar man liksom bara titta lite mer på konjunkturkänsliga aktier och vad som händer. Om dollarn tappar lite grann i styrka, vad händer då? Ja, då kommer ju pengarna leta sig någon annanstans. Och vart då? Det är intressant. Det kan ju vara då så att de börjar leta sig till andra regioner som Europa till exempel. Och där är ju då mycket mer konjunkturkänsliga. Så att det kan vara en kombination där om man tror att konjunkturen börjar ta fart. Och kanske dåliga svaghet. Sen om man hoppar med teknologi kan man se en bas där. En formation som har den där höjden ungefär. Och lägger man på där så fick man då i somras en indikation på att det borde kunna leta sig upp till de här nivåerna minst. Så att det var ju väldigt kraft i den här rörelsen. Så att det är också något helt annorlunda än på koppar och räntan. Om man tittar då på dollarn så borde den då, den var ju väldigt stark. Här har man då en uppåtgående rörelse. Man har en trendkurva som går här. Och om nu guldet här, om det var en ledtråd att man tappar förtroendet för dollarn, då måste den där då kanske börja gå ner så småningom. Men det gör det inte än så länge. Däremot har vi ganska viktiga nivåer för mig i alla fall att bevaka här kring 950-960, ungefär där vi ligger nu. Så att det är väldigt intressant att se om den där skulle börja vika neråt. Nu har det varit en vinnarstrategi att ha placeringar i dollar, att ha amerikanska aktier. Då har man ju, dels har ju börsen gått upp, dels har ju dollarn, i alla fall om man sitter i Sverige, har ju förstärkts väldigt mycket, då kronan har försvagats. Att om dollarn nu skulle bli svag så är ju inte så riktigt lika tryggt kanske att ha amerikanska aktier om man sitter i Sverige. Så att det är lite intressant infallsvinkel på hela. Och så att jag kommer väl börja kanske titta mindre på amerikanska aktier och fonder om det här börjar vika neråt. Titta på dollar euro, det är samma sak där, att mot euron har ju dollarn stärkts. Där är då priset på euro ger uttryckt i dollar. Så att när den här går ner så går euron blev svagare. Och det är också liknande nivåer här som bevakar här. Så att det här är ju ganska grova saker. Det händer ju inte så mycket i de här sakerna. Och det ska inte göra heller. För det här, när det väl händer dock, då ska det vara väldigt signifikant. Då ska det något stort ha hänt. Och i och med att jag inte handlar euro, dollar och så vidare, så jag är inte intresserad av de här små rörelserna, jag är bara de här stora dragen. Så att det här är väldigt intressant om det skulle behöva bryta uppåt här. Sen kan man titta på världsbörserna och då brukar jag titta på stora indexet i USA, S&P 500. Det är de 500 största aktierna. Och det har ju varit väldigt oroligt de senaste åren. Det har varit Trump har blivit vald till president och det har varit Greklandskriser och det har varit alla möjliga saker. Det har ju varit då konflikt mellan Kina och USA i handlingsförhandlingarna och så vidare. Men det är faktiskt så att den långa trenden är uppåt. Så att när det har varit oroligt så var det lönat att köpa aktier på generellt sett i världen och framförallt i USA då. Och den röda kurvan här pekar ju också uppåt. Så att det är ju bara att hänga på. Dock just amerikanska börsen kan ju vara lite tveksam då om dollar skulle bli svag för oss i Sverige. Tittar man lite mer detalj så sen här i höstas så hade vi en nivå här mellan den där punkten och den punkten. Jag var här borta och hade tvådagarskurvan här och då var den där nivån gick tillbaka och den nivån gick tillbaka. Och då bröt vi över den och fick en indikation på att det var lite mer kraft i köpsidan här, så vi fick en signal för att det nog ska dra vidare uppåt. Sen hade vi den här nivån tillbaka och nu på sistone har vi fått även ett brott av den. Så det verkar som att amerikanska börsen är ju liv i och går upp. Och det ser ut som att det faktiskt ska dra vidare i USA. Och vad jag bevakar är då om det skulle trots allt gå under de här tidigare topparna. Då börjar jag bli lite orolig för amerikanska börsen, men det ser ganska bra ut.
Och sen brukar jag titta på de här stora amerikanska fangbolagen också. Och det får symboliseras av Amazon som ligger här och fått lite svaga signal, hoppat upp och ner här. 200-dagarskurvan ligger där, vi är faktiskt under den här. Man ligger också under där man kan dra en linje på de bottnarna som är, så att det ser inte alls speciellt starkt ut det här. Och jag bevakar den här nivån här på nedsidan också. Och då är frågan om det ska gå under där eller kanske gå över den här nivån här uppe. Men det ser ganska trist ut det där. Det ser inte så roligt ut det här. Och det kan ju vara ett tecken på att det kanske inte är den här typen av bolag som kommer vara så intressant. Det här är ju tillväxtföretag. Vinsterna ligger långt fram i tiden. Och skulle det bli lite bättre tider, då kommer de vinsterna som ligger långt fram i tiden, då ska de räknas till nutid med en högre räntesats. Och då går värderingen nu ner. Samtidigt som dollarn inte fortsätter vara stark, så är det också lite tveksamt för internationella placerare att placera sådana här aktier. Så det är lite sådär va? På det här. Så det kanske inte är de här fangbolagen man behöver kasta sig över. De har ju varit väldigt bra senaste åren, men nu kanske det är lite frågetecken där. Och då kommer vi in på det här. Vart ska pengarna ta vägen om man inte åker till USA? Kan det vara så att de ska någon annanstans? Och det kan vara då så att man ska titta lite extra mycket på europeiska aktier. Och kanske även aktier i Kina och Sydostasien. Här har vi haft, här har vi då de 600 största aktierna i Europa. Som hade en topp här kring 2007, så hade vi en väldig rush ner i finanskrisen som gått upp här. Men vi har i princip varit på samma nivåer sedan 2007. Vi har alltså inte gått upp från de här nivåerna. Man kan då titta på det här röda strecket där uppe ungefär. Att det är ju, ser ju, ja, vi har inte varit över den helt enkelt. Vi har stått och laddat kan man säga med de här nivåerna här. Eller man kan dra också en linje här på de här bottnarna där. Och nu är det lite spännande att se vad som händer. Vi har 200-dagarskurvan här på väg uppåt här. Och idag tror jag vi är uppe på de här nivåerna här uppe. Och det här är då 600 största aktierna i Europa. Tyskland är stort här. Och tysk industri har ju besvärligt. Och det är framförallt bilindustrin där som har jobbit. Som står för en stor del av ekonomin där. Och de har ju då varit jätteduktiga på att göra stora motorvägslimousiner. Och är det någonting som är ute nu, så är det ju stora motorvägslimousiner som går på bensin. Så att de har det jättejobbigt. Vad man håller på att göra dock, det är att de ställer om till elbilar. Så att man kan tänka till konsumenterna nu, de tvekar, ska man köpa en ny bil? Ja, ska köpa el, diesel eller bensin? Det är lite tveksamt vad man ska göra. Kommer de här stora bilföretagen i Tyskland att komma med elbilsprogram, då finns det nog förutsättningar till att konsumenterna vågar fatta beslut. Då kan det bli fart på även tysk bilindustri. Och då tar även, då tar hela Europa fart antagligen, för de är så viktiga. Så det är intressant att bevaka. Nu har jag sagt också Frankrike ser likadant ut ungefär. De har faktiskt börjat dra på över de här nivåerna. Skulle vi nu gå över här, de här nivåerna här, då är det ett tecken på att placerarna går in i europeiska aktier. Då har vi då haft samlat kraft här. Vi har stått och stampat sedan 2007. Det är 12 år. Då är det 12 års ackumulation av köpkraft som ska som komma in här. Och det här är ju fruktansvärt ute. Europeiska aktier. Man är inne i obligationer och aktier, det är ingen fart på europeiska aktiesidan. Möjligtvis köper man amerikanska aktier om man tänker på globala arenan. Så väldigt många ligger underviktade som det heter i europeiska aktier. Då skulle det här bara röra på sig, då är det väldigt mycket kapital som ska in i europeiska aktier. Och går antagligen från obligationer. Och obligationer, om de börjar röras uppåt så blir det väldigt
dålig värdeutveckling på obligationer med kanske 10 års löptid. Så att det kan bli riktigt bra fart här. Men vi är ju väldigt psykologiskt oförberedda på det här. Vi är vana vid att börserna i Europa är jättetråkiga. Så att de här ledtrådarna tycker jag liksom samlar ihop sig för att man ska vara lite beredd på att det kan ta väldigt fart. Och ska det in massa placerare här, då kan det bli lite köphysteri. Och det är vi lite ovana vid. Får man gå tillbaka till kanske 80-talet i Sverige. För att få den känslan. Men i alla fall, går vi över de där nivåerna, skulle kunna ta väldigt fart. Och så var vi lite observant på om det mot förmodan då går under där. Det är ju lätt för mig, jag bygger upp en hypotes här. Det verkar spännande, skulle kunna bli så. Då är det viktigt för mig att inte fastna i det tänket, utan vara observant på om det går fel. Men än så länge så börjar det se rätt riktigt bra ut. Det stärker sig, det här caset tycker jag. Och då kommer vi osökt in på Sverige. Så det där påminner det någonting om någonting, det här. Lite grann påminner det om det här Europa-indexet innan, va? Här har vi haft en utveckling från 2015 med en topp där på OMX på 1720. Och sen har det varit en tråkig period här i då över 4 år. Så 4 års tråkighet och deppighet. Och nu börjar dock hända någonting här, va? Vi är jättedeppigt här och så vidare. Förra året vid den här tiden, eller sista kvartal förut, så var det jättedeppigt. Och sen så vänder det på en femöring här. Och så blir det bättre. Men det är nog en allmän deppighet. Pratar man om aktier med allmänheten så är nog alla ganska försiktiga. Man håller knalla på med aktier. Det ska bli dåliga tider nu. Lågkonjunktur och så vidare. Det kan inte vara bra. Men ändå har ju faktiskt börsen gått upp. Det är intressant tycker jag. Och vi har också gått över den tidiga toppen här från 2015. Och det är väldigt intressant. Trots att det är så deppigt, det är lågkonjunktur på gång, så går börsen upp. Och då kan man fundera på om det går så här starkt när folk är deppiga. Hur ska det inte gå då om folk blir lite optimistiska? Och då man tittar på det här då, diagrammen, så får man en liten hint om hur det kan gå. För att den här formationen som du pratar om, ofta så rör sig börsen i någon form av harmoni eller samma typ, någon form av likadana rörelse. Så att den här nivåerna där, dit, ofta kan det vara när det bryter över ett intervall så går det lika mycket till uppåt. Och då är det ungefär 300 OMX-punkter dit ner. Man skulle göra den enkla matematiken, 1720 plus 300, det blir 2020. Så att, och 2000 jämntal. Så man kan ju liksom, man kan ju ställa in sig lite psykologiskt, mentalt på att det skulle faktiskt kunna gå upp mot 2000 OMX. Sen kan man också titta på den här nivån här nere. Då blir det 1240 tror jag, sånt där. Och då får man ta hela den här basen, så får man upp det till 2200 på OMX. Och det känns ju jättelångt upp. För att vi är så vana vid de här nivåerna. Så att det känns nästan orealistiskt. Men nu går faktiskt börsen upp här med full fart. Trots att allt är deppiga. Så att 2000, det är ju bara 15% någonting sånt där, va? Det kan gå ganska fort. Men vi är så vana vid att det ska vara segt de sista åren. Så att många står nog vid sidan om här. Och det är också väldigt intressant att det är så deppigt. Så att många står ju verkligen vid sidan om och har inte aktier. Även proffs ligger underviktade aktier. Skulle du börja rusa uppåt här, då kan det bli lite köppanik. Och då kan aktiekurserna gå upp mycket mer än det befogat. Det var ju med om det tidigare. Någon som varit med på börsen några år vet ju att det varit sådana perioder. 80-talet som jag nämnde, det gick upp jättekraftigt. Man kan gå till år 2000 bara, IT-boomen.
och liknande sekvenser liksom, att det går upp mer än man har anledning att tro, därför att det blir lite panik. Så att det är lite grann bullar upp för det här. Så att den där signalen där vi fick här över 17:20 tycker jag var jätteintressant. Antagligen så goda förutsättningar uppåt där. Sen då, för att vara lite vaksam, jag kan ju få fel här, jag kan inte låsa fast med det här tänket. Jag måste vara observant på om det går under de här topparna där, det är vid 1680-1700. Då får jag väl lite vaksam, för då finns det risk att jag har fel och då får jag liksom tänka om så jag inte låst fast här. Men så länge som vi håller de här nivåerna så ser det väldigt intressant ut för fortsatta uppgångar. Och sen kan man titta på bredare, det här var ju OMX30-index som en 30 aktier bara och utan utdelning. Det här är ju mer då en aktieplacerare, svensk aktieplacerares vardag eller verklighet. Det bredare index, det är hela börsen plus att det är med utdelningar. Så att det är sedan 2008-2009 ungefär så har vi haft den här utvecklingen. Och då har vi ju då ett stigande bottnar här. 200-dagarskurvan pekar ju mestadels uppåt. Så varför går folk omkring och deppiga för? Det här är ju värsta grejen. Va? Den där bilden får man inte när man läser tidningarna. Eller pratar med folk. Men det är sist 2009, det är 10 år va? Det har gått upp. Och det är också en hint om att det är ganska bra månadsspara aktier. För då köper man, tar 10% av en inkomst hela tiden och placerar i aktier. Då köper man ju med sig hela tiden här. Man köper även in sig på de här dipparna. Man får lite lägre kurs. Plus att man inte blir lurad av media som står i tidningar och allmänna snacket. För att här är ju liksom... Börsen har ju varit jättestark, men har man under resan här har man kunnat vara hur deppig som helst och orolig. Så att trenden är uppåt. Fått indikationer på styrka många gånger. Nu senast här för några veckor sedan vi gick över de här topparna där. Som vi har där. Så att ur det här perspektivet så ser det jättebra ut. Så att ja... Det ser vi uppåt där. Sen så om det går under de här nivåerna här så långsiktigt så får jag utan fundera på om jag har inte tänkt helt fel. Är man kortsiktigt får man en massa tidigare varningssignaler här uppe här. Va? Men här någonstans och under den då har jag verkligen hamnat som någonting helt galet med den här hypotesen ska vidare uppåt. Men just nu ser det bra ut. Och om man går på lite mer närtid här så under hösten här så hade vi det här läget här när vi pratade så här efter sommaren. Så var vi här nere någonstans och då pratade vi om att går över den där nivån så får ett indikation på att det skulle upp. Eller styrka i alla fall. Och då bröt vi över den nivån också. Vi gick också över den här 200-dagarskurvan här som var ett jobbigt tak tyckte man då. Sen kunde man dra en linje på den här topparna där och tyckte att när det går över dem så var det också köpsignal. Och den där toppen där bröt vi också över här. Och här vid 1780 så fick vi ytterligare en signal här bara för några veckor sedan. Så att det är styrketecken efter styrketecken trots all den här deppigheten. Så att det är fascinerande. Men det här är också liksom, det finns ju tillfällen man har väldigt stor nytta av sån här diagramanalys. Och vissa tillfällen så är det bara liksom massa otydligheter. Men intressant att man får massa styrketecken här när det är så deppigt. Att trots alla negativa nyheter som man tycker få så visar placerarna att de köper aktier. Och det kan vara de som är deppiga och sålt. De har ju sålt tidigare. De är ju sålt klart. Man har redan lagt in det i kurserna, värderingarna. Så att de som blir deppiga av de deppiga nyheterna, de har varit deppiga tidigare. Och redan har redan sålt. Ska man ha aktier då så måste man köpa aktier av någon som inte redan har sålt. Och den är då lite mindre deppig och kräver lite högre pris. Så att då blir det så här att det drar på uppåt. Och nu, ja idag, det här är stängd idag, va? Det gick ner lite grann. Sitter dagen sen så
tog det full fart uppåt. Alltså det är små rörelser som en, två, tre, fyra dagars nedgång tar man ut i ett nafs här på en dag bara. Pang, boom bara. Så att det är lite, inte köppanik, men det är alltså, i det lilla så upplevde man typ idag då som en köppanik. Det är ju ingenting mot vad det skulle tänka kunna bli, men det är lite som, ja, lite, ja. Det är många nu som är ju frånsprungna här, va? Och vad gör de? Ja, dels ångrar de att de inte köpte där, såklart. Eller möjligtvis där. Men de givetvis, okej, det går upp, det är väl starkare, trodde jag. Men jag köper på en rekyl. Går ner lite igen, då köper jag. Men i och med att psykologin är vittning om att det är väldigt många som ligger utanför börsen och sitter och väntar med rekyl. Så rekylerna tenderar att bli ganska små och kortvariga. I och med att det är så många som vill köpa, om det går ner lite grann, det känns mycket bättre att köpa på nedgång. Om det gått ner några dagar. Och det bygger upp då för en riktig rush uppåt. För att det kanske inte blir så mycket rekyl att köpa på. Och sen när alla förståsigpåare säger som jag, att aktier ska man ha, det går alltid upp och det är jättebra med aktier. Då kan man tänka sig att efter några månader så har alla köpt. Men nu är det ett ganska bra läge om massa andra är deppiga och börser går upp. För det är ett tecken på att alla inte köpt. Och jag får ju, jag för min del och min horisont är styrketecken efter styrketecken. Och jag får ju väl vara vaksam på om det går under de här nivåerna här, 1700 och 1670 och så vidare. För då finns det risk att jag har hamnat fel. Man måste alltid vara lite vaksam på det. Det är likadant om man håller på med fundamental analys. Man måste titta på, okej, bolaget är billigt. Men man får bevaka då att bolaget fortfarande är billigt. Att inte vinsterna bör gå ner och så vidare. Och tittar man på det här så gäller det att bevaka att det rör sig på ett trevligt sätt uppåt. Dessutom så har det gått upp under stor handel. De gröna staplarna är mycket handlas varje dag. Så att det också styrktecknen går upp, så är det bra fart på handeln. Så att det där ser jättebra ut. Kommer in på enskilda aktier då, så tar fram några intressanta aktier typ. Och den här typen av aktier, Atlas Copco. Brant uppåt här. Gick över en nivå här vid rapporten. Här va, fick styrketecken. Här då så är det väldigt hög handel. Det också är väldigt intressant. Att man, det bryter upp nivåer här under hög handel. Här är det typiskt då att de som är här nere, som har äger aktier, de ångrar sig att de inte sålde där. Så när de är på väg uppåt här, då finns det många som vill sälja, och här likadant här. Så den här nivån är liksom nivå som många vill sälja på, för att de är besvikna med att sålde. Så om en aktie orkar gå över en sån nivå, då är det ett tecken på att det, köpsidan är väldigt stark, att de orkar köpa upp alla de här aktierna som folk vill sälja. Alla besvikna människor som de då inte lyckas sälja där, va, som sitter här och tycker att jag skulle ha sålt där. Så att det är väldigt, väldigt starkt att det bryter över en topp. Sådär. Det normala är att det vänder där, för det kommer fram så mycket säljare. Så att det är bra volymer, tycker jag är jätteviktigt. En annan aktie som kom med en bra rapport här och bryter upp, det är Essity. Fick köpsignal där med stor volym där. Och frågan om det ska gå orka över de här nivåerna eller inte. Eller byta ner. Jag misstänker ju att den här har goda chanser att fortsätta uppåt. I och med att så mycket annat ser bra ut. Men det där ser bra ut, intressant ut. En annan aktie som varit lite tråkig förut. Sandvik kom med en överraskande bra rapport. Eller mottogs i alla fall överraskande bra här. Och så då gick över den här toppen där med väldigt stor handel. Och även den toppen där som ju framkallar massa säljare som ångrar att de inte sålde där. Så säljer de där. Men idag då så bröt det över det, trots att det borde ligga massa säljare som stoppar uppgången där. Så det där är ju ett ytterligare styrketecken, och det var bra handel där. Och jag får vaksam om det går under de här nivåerna där. Men så länge som det pekar upp, rör sig uppåt där, så ser det jättebra ut. En annan aktie, en klassiker här, är Volvo, som ju hade en jobbig
period upp och ner här, va, som då vid rapporten då gick ner men sen vände uppåt och stängde högt här. Var väldigt starkt och var väldigt stor handel här. Också styrketecken. Och man kan dra en linje på toppen där, och idag då bröt vi över den. Det är en enorm uppgång här idag med stor aktivitet, så att det är väldigt intressant tycker jag. Och det där då, vad är de här aktierna? Det är ju då konjunkturkänsliga bolag, verkstadsbolag och liknande. Det finns massa andra bolag också som ser liknande karaktäristiska som ser väldigt starka ut. Så det är typiska överraskningsmoment. Folk har inte ägt de här aktierna så mycket, och i stor institutionella placerare. Så att de blir väldigt överraskade att det ser inte så dåligt ut längre. Oj då, det ser bara halvdåligt ut. Oj då, så går upp här. Oj, jag är inte med. Jag måste köpa. Jag ligger helt fel i mina viktningar. Nu rör sig verkstad här och så vidare. Så att det är väldigt intressant. Och det, en bekräftelse kommer ju vara då på det här. Det är ju om koppar och långräntorna också börjar röra sig uppåt. Då kan man få den här riktiga kraften. För då är det stora kapitalet som verkligen vänder om. Nu i Sverige här så bland annat så får vi se massa tecken på att det här är på gång. Tycker det börjar väldigt bra det här. Nu de här aktierna då. Jag brukar ju oftast ta upp investmentbolag. Jag gillar ju investmentbolag väldigt mycket. Det är ett väldigt bra sätt att få riskspridning om man är långsiktig. Man får väldigt bra förvaltning av väldigt duktiga förvaltare till väldigt låg kostnad. Om de investerar i sin investmentbolag i bolag som går dåligt, så oftast så ger de sig in i bolagen och försöker förändra dem så att det går bättre. Alternativt att de säljer de här bolagen. Så att om man får den här skötseln på väldigt billigt. Det är klart lägre avgifter till ledningen. Skötseln av de här investmentbolagen än i olika fonder. Men och man, ofta är det väldigt bra att man köper 4-5 stycken investmentbolag. Och blandar i portfölj. Så kan man låta det stå. Så utdelningar köper man nya investmentbolag. Det oftast blir det väldigt bra på sikt. Sen kan det ju extra bra om man kan parera lite upp och nedgångar. Men nu, de här bolagen här som jag tagit upp här, de finns lite koncentrerade i, ja det var Volvo där, i den här aktien, Industrivärden. Så det här investmentbolaget tycker jag nu är lite extra intressant. Det är Lundbergs äger storägare i bolaget, och de har, ska jag säga, har en fusklapp här. De har 23% av bolag investerade i portfölj. Det är Sandvik, 21%, Volvo, 18% Essity, som Handelsbanken 18%, Ericsson 7%, 6% Skanska, 6% SCA. Så att alla, om det nu börjar röra sig med konjunkturkänsligt, så är det här riktiga vinnarportföljen att ha. Så ett enkelt sätt att köpa in sig i konjunkturkänsliga, välskötta svenska verkstadsföretag och skogsföretag. Dessutom kan man köpa den här aktien till 16% rabatt ungefär i dagsläget. Så att man har en substansrabatt på 16%. Nu kommer den rabatten väl vara, det kommer ju alltid vara en rabatt rimligtvis den här. Men den har varit, alldeles nyligen så var rabatten bara 5-7%. Så den har ökat här nu istället. Alltså aktien har inte hängt med i börsrörelserna i de underliggande aktierna. Dessutom får man ju då 100% i aktieutdelningen av de här bolagen som ingår. När man köper dock dem till 86% eller ja, 84% just nu, i och med att substansrabatten är 16%. Så att det, den där tycker jag är väldigt intressant. Och det är rimligtvis, om den här hypotesen håller, så borde den här börja röra på sig. Och om inte så går man in till låg risk. Nu har den börjat röra på sig, volymen börjar gå upp här. Tycker jag väldigt styrketecken. Och jag bevakar nu den här om den skulle gå över de gamla topparna i 220. För det är ju här borte kring så ångrar sig alla då att de inte sålde här såklart. Så nu gått upp dit så har ju folk börjat sälja på de här nivåerna. Så att om vi ska gå över dem, då är det ett köptryck i axeln som man köper av allt det här säljmaterialet och det, en indikation på att köparna har övertaget. Om man ser på de andra aktierna så borde det vara fullt möjligt även i Industrivärden. Och egentligen borde aktien ligga här uppe någonstans.
om det inte var så hög substans för rabatt. Så om någon anledning så är den här lite billigare nu de sista veckorna. Så det där tycker jag är ett lågrisk alternativ. Så att där undrar jag om inte vi har goda chans att gå över topparna där. Och om man använder textanalys då ska man tycka att om det skulle vara så att du går över de här topparna där, då lämnar vi en formation av den här storleken. Och jag tror att den är ungefär 50 kronor. Så man, mellan tummen och pekfingret, lägger man på 50 kronor på 220, då får man 270. Så att bara en rimlig gissning är att en uppgång skulle kunna gå av den storleksordningen, alltså ungefär till 270 i alla fall. Så att då kan man väl räkna på risk-reward och liknande. Men där tycker jag ser, av investmentbolagen tycker jag den är lite extra intressant just nu. Men Investor, Lundbergs, Kinnevik och de här är ju också, Latour är ju jätteintressanta såklart. Men den här är lite extra intressant givet min hypotes att konjunkturkänsligt kan överraska, fortsätta överraska. Och skulle Europaindexet gå över de här topparna, då är det ett tydligt tecken på att det stora kapitalet går in i konjunkturkänsligt. Och då har vi bara, i så fall bara sett början på den här uppgången. Så att det är de här ledtrådar jag får utav de här bevakningarna, de här stora valutorna, råvarorna och så vidare. Att det börjar se väldigt intressant ut här. Så att det är lite tvärt emot vad som står i tidningarna. Men jag har ju mina bevakningsnivåer också. Att om man skulle köra fullt blås i sin strategi så gäller det att ha vissa nivåer, massa varningssignaler att oj, det här, nu stämmer inte den här hypotesen längre. Men det är, än så länge så är det väldigt intressant tycker jag. Att går under de här nivåerna så är det ju någonting har hänt som ni inte stämmer in på. Men det tycker jag ser väldigt intressant ut det här. Får se om vad som händer. Men än så länge ser det bra ut. Jag får väl återkomma om någon månad eller så för att se vad som hänt. Och det var det. Har ni några frågor? Mm. Tack.